Så det handlar liksom om att strukturera kod med funktioner och moduler. Och i princip så här handlar det om att man kanske har skrivit ett kodavsnitt eller ett fullständigt program som löser ett problem. Men är man färdig då? Nej, det kanske man inte är, eftersom man kan strukturera eller omstrukturera, eller refactoring som det kallas på engelska. Göra om den här koden så att den blir mer generell, den blir enklare att testa och förstå och underhålla och allting, vad det nu innebär för någonting där. Så det blir inte sådär jättemycket nytt, men några nya saker ska vi väl ändå väva in i det här som vi inte har tagit upp riktigt i anslutning till funktioner. Som optional parameters, eller standardvärden som parametrar kan ha. Liksom. Så att vi får se vad vi hinner med. Mm. Refaktorering som ord är du inte så mycket för. Vad sa du? Refaktorering. Finns det i Svenska Akademin som vet att funka? Det var bara en sån här diskussion på Kodape på Facebook. Som är ett ganska stort kod-community. Där det kom upp hur man översätter refaktorering. Omstrukturering brukar man kalla det. Det var inte ens en option i det fallet. Så att, eller ett val. Det beror på säkert vilka artiklar man läser och allt möjligt, så där, vad man färgas av. Ja, om ni inte har märkt det tidigare så jag har en tendens att blanda och lite engelska, svenska och swinglish och allting möjligt. Du är lite mer strukturerad på att hålla det till svenska. Ja, finns det svenska ord för det så använder jag det gärna, för jag tycker det är viktigt att man kan båda begreppsvärdena. Sen är det väl så här, det är en sak vad jag skriver, det är en sak vad jag sitter här och pratar i ett halvofficiellt sammanhang. Och sen så är det ju, när man pratar i korridoren, höll jag på att säga, runt kring kod, då blir det väldigt mycket engelska begrepp som man svänger sig med, såklart. Men man ska väl kunna lita på båda världarna. Och det kommer väl kanske visa sig lite runt omkring också, tror jag. Egentligen redan imorgon på det här online-testet som körs då ju. För där kommer frågorna vara på svenska, så då måste man ha koll på de svenska begreppen också. Ja, fast jag har varit lite... Vi har sittit och skrivit frågor. Ja, jag har sett att du har slängt in lite engelska. Bara för att jag har tittat i litteraturen, och då tänker jag att litteraturen är på engelska. Och därför har jag liksom använt samma begrepp som i litteraturen också. Mm. Mm. Det kan ju vara bra att läsa litteraturen då, ju tips om man inte vet. Ja, definitivt. Men om vi ska återgå till det här då, så... Problemet löst, är man färdig då? Ja, oftast inte, skulle jag vilja säga. Och det är det som det egentligen handlar om här. Och ett litet enkelt problem här egentligen som det här handlar om. Som vi har gjort en skärmdump på. All den här koden som vi kommer att jobba med här idag. Eller utgångspunkten för den, den finns alltså på GitLab. Och Johan kommer senare att visa hur man kommer åt det här. Och, så att man kan börja jobba med det. Men just den här första... lösningen så att säga, den har väl sina brister då, som kräver att vi omstrukturerar den här koden också. Vad innebär en omstrukturering av koden? Jo, det kan ju vara då liksom att istället för att vi har alla satser samlade i en enda fil och sen så görs de i en enda sekvens från första början till slutet, så blir det ju svårt att få grepp om det här. Det är ju görligt såklart i det här lilla exemplet. Men skulle vi ha en applikation som kanske innehåller tusentals rader kod, så funkar inte det här sättet att jobba. Det gjorde man fram till och med 1970, kan man säga. Då brukar man säga att det är en brytpunkt faktiskt runt omkring det här. Där man började dela upp program i funktioner. Till exempel så att man gick bort ifrån go-to-satser som ledde till fruktansvärda spaghetti-program. Det blev så svårt att hänga med hur exekveringen gick till, så att programmen gick inte att underhålla, de slutade fungera. Men vad gjorde man då? Jo, då började man jobba då med funktioner. Då. Sen så kan vi ju driva det här ett steg längre, nämligen att klumpa ihop funktioner som hör ihop på något sätt, och då stoppar vi in dem i det som vi här i JavaScript-världen då kallar moduler. Och det är det som den här resan handlar om, och sen så är det en massa matnyttiga saker som vi kommer att trilla över under resans gång. Så ungefär kan vi väl nöja oss med introduktionen. Mm. Och då blir ju också det här nu ytterligare lite träning på Visual Studio Code och hur vi liksom jobbar och får se hantverket lite. Ja, problemlösningen liksom runt omkring det här. Och förhoppningsvis då, ska vi säga, så kommer du göra lite misstag och sådär. Så får vi se hur vi tillsammans då reder ut det där. Mm. Ja, jag menar så. Ja, eller du reder ut det. Ja, det vet jag inte. Vi får se. Jaha, ska jag börja? Ja, det... jag har gått till GitLab. GitLab. Mm. GitLab.
Då ser ju det ut lite så här, om man är student och går in och tittar. Då har ju du valt att, vi har kanske inte pratat så mycket om den här strukturen. Templates och pipelines här behöver ni generellt sett inte bry er så mycket om. Hade vi så hade vi kanske kunnat dölja de här, men det går inte riktigt beroende på inställningarna i GitLab. Student Projects har ni ju säkert hittat in till. Det är ju där ni hittar era uppgifter och sådär. Och jag kan redan nu lova då att den här examinationsuppgift 2 kommer att dyka upp i era kataloger här. Förhoppningsvis under morgondagen. Så de som efter online-testet vill påbörja examinationsuppgift 2 så kommer det att gå alldeles utmärkt. Course Content ser ni har en sån här öppen symbol också. Det är här vi lägger allt öppet material kring kursen. Om man vill komma åt. Vi har hittat övningarna där innan till exempel. Mats, du har lagt till en ny Examples. Yep. Och det är då föreläsningsexempel. Den är väldigt tom. Det var ingen grupp. Har du lagt en grupp också? Är du inne som student nu? Ja. Då kanske det är som så att jag har gjort ett misstag här, Johan. Det första. Idag. Mm. Såg du det? Nej, men jag såg. Nu ska vi se här. Men det här är lite märkligt ändå. Gruppen är publik, va? För du ser ju den. Ja. Men den är tom. Projektet råkar vara... Privat. Just det. Så, då ska vi se. Och då kan ju ni, om ni också vill... Det var ju första gången det hände att jag någonsin har gjort fel. Liksom, det känns väldigt märkligt i upplevelse det här. Så här ser det då ut under examples när ni går in. Då ser ni det här kodexemplet. Och här kommer vi att fylla på med kodexempel allt eftersom kursen rullar på. Vi kanske kommer att dela upp det här i delkurs A och B så småningom. Ja. Men det får vi se. Ni kommer att hitta dem där i alla fall. Så då går vi in på den här. Finns det ju massvis med olika sätt jag skulle kunna jobba med det här exemplet om jag vill. Det absolut enklaste är att jag bara klonar ner det här till min dator och så börjar jag jobba. Då är det ju som så att Mats har ju fixat lite med rättigheterna här nu. Men oavsett vad han har gjort så hoppas jag att han inte har gjort det så att ni kan göra några förändringar i det här projektet. För då skulle vi ju få kaos om alla ni laddar ner det här projektet och sen börjar trycka upp era ändringar in i det här projektet. Då... Det skulle haverera ganska så fort och man jobbar inte riktigt på det sättet när man jobbar med versionshantering. Ni har säkert märkt det, vissa av er har ju råkat klona ner kanske fel övningsrepositorier och då har ni inte rättigheter att trycka upp era ändringar. Men är ni inte intresserade av att spara ändringarna mer än på den lokala datorn för ni vill bara latcha runt lite, ja men absolut, då kan ni klona det om ni vill det. Går ju också att ladda ner det som en zip-fil och zippa upp det på datorn och liksom gå runt hela git-biten, men det skulle jag inte rekommendera. Däremot, vill ni jobba med den här, då skulle jag rekommendera att ni gör det vi kallar en fork. Alltså gör en förgrening på samma sätt som övningsuppgifterna. Jag kommer att göra det i mitt fall. Vad tryckte jag in? Jag tryckte på fel knapp. Där ska jag trycka fork. Sen kan ni välja var ni lägger det här. Ni kan lägga det på er användare. Det är ju helt fint. Ni har en användare i GitLab. Ni kan lägga saker där. I det här fallet skulle det bli publikt så andra kan titta på vad ni har förändringar i det här. Men ni kan gå in och ändra inställningarna för det om ni vill. Jag kommer att fortsätta att lägga det här under exercises på 1DV025. Mm. Och det är helt enkelt för att få det rätt med rättigheter här. Jag har inte några nycklar till TSTIO-student på den här datorn så det blir lite stulet. Så jag lägger den under exercises men det är som sagt helt frivilligt. Känner ni igen det här? Det blir på samma sätt som när ni har jobbat med övningarna. Så det är egentligen inga konstigheter nu. Det kan ta en liten stund och sen så har jag fått in mitt projekt. Och då kan vi ju titta här att vi ser att okay, jag är i Student Projects, TSTIO, Student, Exercises och sen det här projektet. Här då, eftersom ni äger den här nu när ni har flyttat in det till er miljö. Då så kan vi kopiera den här URL:en. Öppna oss ett terminalfönster. Här har ju jag allting som rör kursen. Det är lite blandat, både studentgrejer och mer administrativa grejer just nu då. Men jag skulle kunna gå in i Exercises och i Exercises MKDIR Examples och i Examples så kan jag nu klona ner den här. Git, clone och sen så klistrar jag in den här adressen.
Här är det viktigt när ni klonar då att kolla att det faktiskt står ett användarnamn. Gör inte det här i, ja, då kanske det är som så att ni har klonat fel repositorium. Mm. Och det har varit ganska många som har gjort det. Hämtar. Kan man kolla det efteråt då? Mm. Vad man har? När jag har tagit ner den här nu så kan jag köra en remote minus v. Då visar den vad är det som är, ska jag fel? Git remote minus v. Ja, just det. Git remote minus v. Så listar den vad det är som är på andra sidan här. Oj, jag gick inte in i repositoriet heller. Det här är också ett vanligt fel, jag gör det också ibland. Jag klonade ner repot, men jag kommer inte in i repot för det. Jag måste först gå in i repot. Which Unicode value? Och det blir ganska tydligt att jag är inne i repot, för nu står det master där. Bila upp några gånger och så kör vi git remote v. Och då kan man också här se, vad är det som är på andra sidan? Jo, i det här fallet så ser vi att origin är den här adressen som går till mitt studentkonto. Johan gjorde fel. Hashtag Johan gjorde fel. Ja, jag har en uppe. Ja, okej. Kan ni ju ge en tumme på varje sån varje gång någon av oss gör fel? Det kommer vinna idag. Tyvärr. Ja, och då har jag gjort det. Ja, då har jag mitt snabbkommando som jag visade sist. Code. Så drar Visual Studio Code igång och jag är på rätt ställe så här. Och så har jag någonting jag kan börja jobba med. Så, kanske. Ja, då kan man ju börja med att orientera sig. Jag har inte sett det här så jag vet inte riktigt vad vi har. Den här jag kan bara säga det. Det är samma struktur som alla övningsuppgifter har, som alla kommande examinationsuppgifter har också. Det vill säga, vi hittar en readme, vi hittar package JSON, en git ignore source-katalog och sen så finns det en katalog som heter .readme som innehåller resurser som readme.md använder sig av. Den behöver vi inte normalt sett. Det som är intressant är det som finns i source-katalogen. Mm. Och där har vi en app.js. Vi ska titta på den strax, men innan dess så skulle jag vilja öppna mig ett terminalfönster. Så jag har det samlat här, som vanligt. Och innan vi gör någonting annat så kör jag en npm-install för att installera. Nu ser ni inte det riktigt, men en npm-i. Nej, det är fel håll. Jag kan tyvärr inte få... Ja, nu ser ni det där ovanför Mats där. Ja. Och då installerar den de eventuella packages som kan behövas. Ja. Så då är jag igång så långt. Då kan vi börja, vi ser att det finns bara en fil som heter app.js. Jag misstänker att den här då löser ett problem på något sätt. Eller det är någon form av applikation. Jag tänker att istället för att läsa koden och försöka lista ut vad den gör, kanske jag ska köra den här. Ja, du kan väl göra det då. Ja. Annars så, ja, kör du koden så får vi se. Okej. Okay. Du lät så tveksam så att jag vet. Nej, inte. Men man kanske får hjälp. Vi ska se här, hur var jag stängde den smidigast? Ja, du klickar på där uppe igen. Så. Då ser ni nog lite bättre. Och NPM-start. Oj, nu får jag förstora. Här händer det grejer. Which is the Unicode value? The application requests a line of characters. After entering an index for a character in the line, the Unicode value of that character is presented. The application terminates when a negative index is specified. Och kan jag bara säga att det här är en väldigt speciell applikation. Det är en Node-applikation här och då kan vi faktiskt ta och läsa in med lite hjälp från någon som har skrivit ett paket som man kan ladda ner, så kan vi då läsa av det som användaren matar in på tangentbordet. Det är lite komplext att göra sådana saker, men med hjälp av det här paketet så blir det lättare. Mm. Tanken är att jag ska skriva a line of characters. Ja. Johan. Och som bekräftar det genom enter då. Enter an index, negative value to quit. Jaha, en index. Då sätter vi 0 i ett index. Varför? Ja, men 1 är ju det också. Det är ju första tecknet. Ja. Ta en 1 då. Ja. Om du vill. The character at index 1 is a O. Hmm. And has the Unicode value 111. Ja, så första var inte ettan då, nej. Nej, då börjar vi lära oss grejer här direkt. Ja, det är nollbaserat index. Så stort J, det är noll det. Och det har Unicode-värde 74. Och jag kan fortsätta. Vad händer om jag skriver 9 då? För det fanns ju inte. Jaha, det var tomt där bak. Och då har det not a number till och med. Yep. Negative value to quit, minus 1. Avslutat. Mm. Det är det hela. Ja. Mm. Ett litet hjälpprogram för att hitta Unicode-världen. Ja, ett litet program, alltså i alla fall åtminstone som det är lite svårt för oss att lista ut utan datorns hjälp. Om vi inte har tillgång till en ASCII-tabell eller en Unicode
tabell, men Unicode-världen, det finns det så jäkla många, så vi får nöja oss med de 256 första, ja. Och då blir det en ASCII-tabell. Men det är ju en annan historia. Ja. Och givetvis, det hade ju varit roligare om vi hade skrivit en betallösning för en e-handelssajt. Men vi måste börja någonstans nu. Vi kan inte, det blir lite krystade exempel när vi inte har så stor verktygslåda. Yep. Ja, exemplet i sig, det är... Jag skulle inte säga att det är ointressant, för det innehåller många intressanta delar, visar sig, även om det inte är så himla mycket, många rader kod. Men vi måste börja litet, för annars så missar vi liksom grejen med det här, nämligen att vi ska omstrukturera den här koden. Visst, vi skulle ha tagit ett exempel som innehöll kanske flera hundra rader kod, men okej, då hade vi fått sitta här länge. Vi får en fråga här, vad är det för skillnad på ASCII och Unicode? Det är två olika teckentabeller. ASCII har funnits med sedan urminnes tider. Ja. Jag minns att jag var nog inte född när den uppfanns. Jag tror inte det i alla fall. Kanske. Hur gammal kan den vara? Ja, som första början skulle jag säga. 0-127 amerikanska tecken. Ja, men vi kanske är tillbaka på 60-talet. Ja, men det räcker väl att säga. 50, ja. Du kanske inte ens var född. Nej. Det är helt enkelt två olika teckentabeller. Man märker ju att de här, hur många tecken sa du nu igen? Det brukar man prata om 256 tecken. Ja, och 256 amerikanska tecken. Världen ser inte ut så. Vi behöver ha tillgång till mycket mer. Ni känner till emojis, ni känner till att det finns många olika språk som behöver uttrycka sig på många olika sätt. Och ASCII-tabellen är mycket, mycket, mycket bredare. Och det är den vi använder i praktiken när vi gör något. Jag misstänker nu, det är så kul att testa grejer. Det här kommer ju ta hela dagen, den här föreläsningen. Skit i det. Jag kör den här igen. Om jag nu, för eftersom jag har lärt mig att jag kan göra såna, så här, kan ha lite hundar och roliga champagne-grejer. Det gick inte. Det är inte hundan om det här kommer att funka. Nej, den kunde inte ens, i den här miljön. Den kunde inte ens infoga den, så det gick inte. Jag tänkte att då kunde man ju fått reda på... Ja, men det där provade jag igår. Ja, du gjorde det. Ja, gick inte. Men ja, det har sina begränsningar. Och det man använder idag, och som i alla miljöer skulle jag vilja påstå, det är Unicode. Men visst är det så att Unicode, om vi skulle ta ASCII-värdet för 75, så tror jag det motsvarar 75 i Unicode också. Så att den överlappar där. Ja, precis. Det är bara det att med hjälp av Unicode, alltså målet med Unicode var att man ska kunna representera alla skrivna tecken som finns här på jorden. Sen visar och kommande. Sen räckte det inte till i alla fall, så då, det ska vi inte gå in på. Då fick man utöka. Det är ingenting som ni behöver bry er om, tror jag. Nej, förhoppningsvis inte. Men Unicode är det som används. Ja. Okej, vad är det jag ska göra då? Det här funkar ju, varför ska jag bry mig? Ja, det handlar om det där, om man är färdig eller inte, egentligen. Och det är lite svårt att få överblick, och du kan nog minska det lite till så vi ser lite mer av det. Alltså, där har vi koden rakt upp och ner egentligen. Varför skulle man då kanske vilja omstrukturera den här koden eftersom den funkar? Hur ska vi kunna testa den här koden? Automatiskt. Jag skriver in med något och så ser jag att det fungerar. Ja, det är ju så man är tvungen att göra det då. Men alltså, om vi nu vill testa det på samma sätt som vi gör övningsuppgifterna. Då blir det väldigt svårt att göra det här. Så därför så är ett första steg som jag kan tycka då, det är att man försöker identifiera de satserna på något sätt som man tycker hör ihop. Eller funktionalitet som hör ihop. Och sen så tar man och bryter ut de här. Och skapar funktioner då. Och försöka identifiera sådana saker. För då, alltså, i och med att du bryter ut och skapar funktioner, då har vi helt andra möjligheter att testa det här. Och sen ska vi se vad som händer när vi väl kommit så långt att vi har brutit ut en eller flera funktioner här. Kan vi vara nöjda då? Eller hur ser det ut egentligen? Och om vi tittar på det här exemplet bara rakt upp och ner som det är skrivet nu, så beskriver du det här som vi har pratat om på föreläsningen med sekvenser väldigt, väldigt väl. För det här programmet är ett väldigt sekventiellt program. Vi kan börja på rad 8 och sen kan vi bara jobba oss neråt i princip. Och den enda lilla klurigheten vi har är att vi har en while loop som kommer att ligga här då en viss stund. Jag vet inte om vi ska vi ta några minuter och gå igenom vad det är vi gör? Ja, så vi bekantar oss med programmet. Det tycker jag kan vara lämpligt. Vi börjar på rad 8 då. Och här ser vi något som vi pratade om för två föreläsningar sedan. Vi pratade om det här med moduler och att man kan importera och använda sig av externa moduler som inte finns inbyggda i Node. För Node har som filosofi att vara ganska kompakt och litet.
Det gör att det finns inte stöd för kanske saker som finns i Java eller C#, utan man får importera, man får lägga till de här paketen. Och här har du nytta av just ett paket som heter readline sync. Då. Och det vi kan fokusera på kanske är att det heter readline. Mm. Och då förstår vi nästan vad det användes till. Det användes till att kunna läsa in en rad i terminalfönstret. För att få in den där så pratade vi också om att vi har den här package.json-filen. Så går vi och tittar i den här så misstänker jag att vi har ett dependency här nere. Så vi har ett beroende i vår applikation på readline sync, det här paketet. Och det, jag misstänker att du hittade det genom att googla. Ja. Ja, om du inte kunde det. Nej, nej, det, alltså, nej. Jag kan säga det. Det här skrev jag igår. Mm. Det är första gången jag gör det här. I Node. I Node. Ja, precis. Och vi ser här, vi behöver inte gå in i detalj, vi kommer komma in på detta senare. Men vi ser vilken version av den här modulen som används nu. Då vi har tagit den senaste, misstänker jag då, igår. Ja. Men, ända upp till version 1.9 eller, ja. Eller till version 2. Ja. Och ja, du här har du fått titta i dokumentationen då hur man importerar den här. Ja. Alltså att man gör en import och så väljer vi ett variabelnamn för den här modulen som vi vill spara i. Och då kommer den att referera till så att säga default-objektet som readline-sync där exporterar. Mm. Och det här är, nu här kan vi se console då, skillnaden här är ju att console som vi har använt mycket, den finns inbyggd i Node för det är en sån central funktion så den har man valt att lägga med från början så vi behöver inte, annars hade vi behövt göra någon import console from console lib eller något liknande. Men den finns från början och det är egentligen den enda skillnaden på de här men vi använder den precis som vi kan jobba med console här nu då. Ja, sen loggar du lite och det var ju den här instruktionstexten. Ja. Den här tror jag de flesta hänger med på. Att vi bara skriver ut i konsolen så att vi ser vad vi ska göra för någonting. Sen har du fått återigen konsultera dokumentationen, misstänker jag, på den här readline sync, det här externa biblioteket. För att se hur är det jag gör för att läsa in ett tecken här nu då. Och då verkar det som att det finns en metod som heter question. Ja, eller funktion. Eller funktion kan vi säga just nu. Och att man, precis som console.log, så skickar man med en sträng och det är den strängen som användaren ser innan markören. Mm. Resultatet av det användaren skriver, misstänker jag då, hamnar i den här variabeln line. Ja, eller konstanten. Konstanten till och med. Ja, den är ju inte variabel då. Nej. Konstanten line. Och då tänker du att den här line kommer vi ändå inte ändra, utan det är det som användaren skriver. Om jag ska vara ärlig svar som så att när jag skrev program så visste jag inte det från början. Så därför skrev jag letline. Men sen så upptäckte då ESLint att men den här ändrar du inte på. Då är det väl bättre att du gör den till en konst. Och då gjorde jag det. Ja. På ESLints uppmaning. Ja. Det är nog så. Det är ju den kodstandarden vi har. Ja. Sen gör du något. Read a character index. Just det. Och då gör du ju en ny readline här. För vi fick först skrev jag Johan. Och sen så skulle jag skriva ett index då. Och då gör du en ny readline med en fråga. Vi kan alltså koncentrera oss på det här. Du gör ju två saker i ett här egentligen. Yeah. Vi koncentrerar oss på det där som helt enkelt är att vi ställer en ny fråga till användaren. Mm. Det här som användaren matar in, och här är det lite lurigt. Så fort man börjar läsa in det här, ni kommer läsa in jättemycket data. Ni kommer läsa in data från externa API-er, vi kommer till vad det är. Ni kommer läsa in data från användaren som skriver en textruta på en HTML-sida. Ni kommer att läsa in data från alla möjliga håll. Och data, när man läser in det, speciellt från en användare, så är det nästan alltid uteslutande en sträng. Och även om jag som väljer att skriva siffran, vad skriver jag, 1, så kommer det att vara strängen 1 som menas med det där. Och för att ta den där strängen 1 och göra om det till ett tal, för vi behöver jobba med det här som ett nummer, som ett tal, då behöver vi göra den här parse-inten. Och det gick vi också igenom på något exempel här tidigare. Så number.parseInt. Vi tar alltså det. ParseInt är den gör. Den översätter en sträng till ett number. Ja. Och om den inte kan det så blir det fortfarande ett number. Men då blir det värdet not a number. Mm. Och det var det ni såg när jag skrev en nya. Nej, det var inte därifrån vi fick den not a number. Nej. Ska vi testa det? Kör igen. Johan. Hej. Ja, det är bara avbrutt. Ja. Ja. Vi har ingen felhantering. Nej, för det, vi har inte kommit dit än. Nej. Riktigt. Vad är skillnaden på number parse int och bara number? Number parse int kommer ju att tvinga det här till ett heltal. Ja. Medan om man använder number
så kan det ju vara som så att alltså, talet, om jag skriver 1,1.5, matar in 1.5, då kommer parse inte göra om det till 1 som vi såg här på förra föreläsningen. Men number skulle väl göra om det där till numret 1,5 eller 1,5 då. Så jag för mig att det finns några andra små detaljer runt omkring skillnaden där. Oftast när jag använder mig av det här så använder jag mig faktiskt som enbart number. Och, Men här är vi lite mer explicita. Här är jag bara intresserad, här vet jag att det ska vara ett heltal, därför passar det bra med parsing. Ja, så råkar användaren skriva 1,2 så blir det ändå bara 1. Och så sparar vi undan det som användaren har skrivit i index. Just det, och jag tänkte nu gick händelsen här förväg. Vi skapar ett nytt index här som är själva numret. Så då har vi line och vi har index. Sen verkar det som att då kan vi läsa kommentaren. As long as a valid index is specified, the Unicode value must be presented and the new index must be read. Så länge som indexet är större än eller lika med 0, för vi ville så fort det var negativt skulle vi avbryta. Så då passar ju en while loop väldigt, väldigt bra i det här fallet. Och i det här fallet så vill vi ju faktiskt kontrollera att användaren kanske skriver minus 1 redan från början. Ja, liten parentes här bara. När Johan provar att mata in, som ni ser där längst ner, där, enter an index i terminalfönstret, så skrev dit hej, så avbröts ju programmet. Så jag skulle vilja egentligen formulera om det där som du sa, om man matar in ett negativt värde så avbryts det. Jag skulle vilja säga som så, matar man inte in ett värde som är större eller lika med 0 så avbryts exekveringen, eftersom det kan både vara ett negativt värde och värdet not a number då. Just det, som var helt felaktigt. Ja. Det är korrekt. Johan gjorde fel, kan ni skriva där igen då? Nej, jag var för tydlig. Vad gör vi sen? Vi läser ut, och här har du återigen då konsulterat dokumentationen, för på line här nu är ju en sträng. Japp. Och strängar kan vi jobba med på lite olika sätt. För om vi tittar på den här strängen här uppe, enter a line of characters. Ofta så kan det vara som så att man vill veta någonting om den där strängen. Man vill veta hur lång den är, hur många tecken den innehåller. Mm. Det kan vara ganska relevant. Typexemplet är ju att ni matar in ett personnummer i ett textfält på nätet, och så vill man veta att det där verkligen är 12 siffror. Ni har ju säkert alltid själva fått upp det där, att nej, den är inte 12 siffror. Då behöver man ju kunna veta hur långa är de här strängarna. Men man kanske också vill ta reda på exakt vad en bokstav är på ett specifikt index. Och mycket riktigt, som du sa, så enter a line of characters här till exempel, den börjar ju på 0. Den strängen. Så i är 0, den andra bokstaven är 1 och så vidare. Man kallar det nollbaserat index. Och vad den här gör, char at, den hämtar, och vi kan se här, det står till och med i dokumentationen om vi håller över, returns the character at the specified index. Och det var precis det vi ville. Vi nyttjar den funktionen, vi kastar in indexet som vi läste ut, alltså kanske ettan, och sen får vi reda på vilken bokstav finns på det indexet. I strängen. Sen hur den hanterar om man skriver in ett index som inte finns, det får man egentligen läsa i dokumentationen på character at. För det tror jag inte vi kan läsa ut här, va? Nej, den är inte så fullständig. Den inte. Nej, utan man kan väl misstänka att den här kanske returnerar undefined eller någonting liknande om den inte finns, men det vet vi inte. Det får vi läsa i dokumentationen eller testa oss fram till. Så då hämtar vi ut den där bokstaven. Om jag skriver en etta i mitt namn så blev det O-et vi hämtade ut. Sen är du också intresserad av, för vi skulle hämta ut vad det var för Unicode. Och det gör man med den här charCode at, och då läser vi här, returns the Unicode value of the character at the specified location. Och det kan vi bara säga, det här hjälptexterna som kommer upp här, sköter man det här bra när man sitter och skriver egen kod och när man skriver egna funktioner med de här med JSTOC-kommentarerna, det är just precis den här hjälpen som dyker upp då. Precis. Och här, nu sitter ju alla och tänker, åh herregud vad många funktioner det är jag ska lära mig utan till. Jag ska veta att den character at finns, att character code finns. Den var jag tvungen att slå upp. Ja. Den som jag kunde här, det var parse int. Det som ni ska ha med er är att veta att en sträng kan man göra saker på. Man kan ta reda på längden, man kan ta reda på var en viss position finns och sådär. Sen hur man gör det där, då får man slå upp i dokumentationen. Ska vi visa dokumentationen? Ja, jag gör det. Då ska jag bara göra så att jag inte visar något hemligt.
Eller ska jag dra upp det? Ja, men om du drar upp den så har jag koden kvar här. Det är ju jättebra. Jag tänker att vi kan introducera då en viss adress som ni kommer att använda er av väldigt, väldigt mycket. Och det är Mozilla Developer Network, MDN. Och vi kommer att se här då adressen, ser ni där uppe. Developer Mozilla.org. Men det är jobbigt att gå dit. Jag kan väl bara göra så här egentligen faktiskt. MDN string. Precis. MDN, okej, okay, string. Det är det jag vill ha hjälp med. Pang, få upp lite träffar och ofta så brukar det ligga överst. Mm. Och sen så är det såklart bara att klicka sig in där om jag lyckas klicka på den där. Och här hittar man dokumentationen runt omkring string. Eller gör man det? Jo, det gör man ju. Sen hittar vi lite egenskaper, vad det nu är för någonting. Längden pratar om, okej. Okay. Och sen så finns det antalet metoder, eller funktioner. Mm. Varför man kallar det här metod här, det kommer vi till lite längre fram. Och varför det står prototype där, det kommer vi också till. Men det som är intressant är det som står sist här. Och vad var det för någonting? Hade vi inte någonting? Care code at till exempel. Care at. Ja. Ja, men vi hade ju, du hade ju någon undring där runt omkring. Care at, vad den, hur den beter sig. Ja, står det någonstans tror. Return value borde det stå på. If index is out of range, char at returns an empty string. Ja, och det såg vi faktiskt när jag skrev här fram att det blev en tom sträng. Så att den returnerar tom sträng, så inget annat. Och det som är intressant med det här också, det är ju inte bara liksom, har jag tvungen att läsa det här? Ja, det kan man ju vara såklart, och, men framförallt så finns det lite exempel då med kod som där man kan få reda på liksom, i ett sammanhang vad den här metoden gör då, eller funktionen. Ja. Ja. Och var inte rädda, det är inte som så att vi kommer att förhöra er på liksom alla metoder på en sträng. Det är inte intressant. Det som är intressant är att veta att det finns den typen av möjligheter och att man kan hitta det i dokumentationen. Det finns ingen som kommer ihåg alla de där. Men ni kommer ju givetvis att lära er några eftersom ni jobbar med dem så mycket. Men ni behöver inte sitta och plugga in dem där på något sätt. Nej. Utan bara få in att det går att göra saker. Nej. Med tiden fastnar de i ryggmärgen. Ja, precis. Ja, då har vi fått ut den här character-koden och sen skriver du ut ett loggmeddelande. Och nu använder jag en string-template här då. Ja, just det. Så då har vi de här backticken här. Mm. Som är lite speciella, svår att se kanske. Vi ser den där, backtick. Sen inleder du med en radbrytning, antar jag, för att du vill separera det här lite i utskriften. Det är vad man kallar då liksom en escape-sekvens. Ja. Ett backslash följt av ett n. Det där tolkas egentligen som ett tecken även om det är två när vi tittar på det. Ska man säga det där så är det ett line feed. Mm. Det motsvarar, alltså ni som vet hur en gammal hederlig skrivmaskin fungerar så är det valsen som snurrar fram ett snäpp och vad är det för något? Jo, det är ett backslash n. Precis. Och sen skriver du ut the character at index och sen använder vi ju lite speciella grejer här. För att skjuta in då en variabels värde så är jag tvungen att skriva på ett speciellt sätt här. Jag visade ju sist att jag använder ju den här metoden, om jag bara lägger upp här uppe, så använder jag ju mig av att göra sådär kanske och sen alltså med plustecknet konkatenera ihop kallar du det där, va? Ja, och där skulle du kunna göra som du gör, skriva liksom en ny sträng där, eller så kan du skriva en variabel där. Ja. För då görs den automatiskt om då, från ett numeriskt värde till en sträng. Mm. Men det här är ett lite elegantare sätt att göra det på och ett sätt som jag tror att vi kommer att kanske framöver börja använda mer och mer också i våra exempel. Det här kallas ju inte att man konkatenerar, utan här använder vi oss av template-sträng. Ja, precis. Jag letar efter ett ord. Parametriserade. Nej, glömde. Ja. Alltså den här grejen att jag skapar strängar på det här viset, att man skjuter in variabler på det här sättet. Det finns ju många språkstöd för det, men det heter lite olika. I JavaScript så kallas det här template-strings. Mm. Och här ser vi då att då kan du nyttja de här enkelfnuttarna även i template-stringen. Ja, just det. Här har de ingen betydelse mer än att det blir en utskrift av dem. Så de betyder liksom inte en ny sträng här på något sätt, utan template-stringen börjar där och avslutas här bak. Ja. Och allting som står däremellan, det skrivs ut på ett eller annat sätt. Mm. Och vi ser ju att Visual Studio Code hjälper till med färgkodningen här för att tydligt visa att det där är variabler vi skriver ut också. Ja, det, till och med konstanter. För och konstanter. Ja, det skillnad på index, och det är nytt från i år, Johan. Ja. Eller sen i våras. Precis.
Visst kan vara lite knepigt att komma ihåg att man ska ha den här dollartecknet och sen måsvinge parentesen, men det är ja. Klammerparentesen, det kommer vi att komma ihåg så småningom. Och sen, vi hade ju en bisats här att vi skulle fortsätta att läsa index. Mm. Så då gör du en ny inläsning helt enkelt till index, till samma index som ja. Vi läste här uppe. Ja. Och det är ju för att då kanske jag skrev en nolla sen, då blir index noll. Då kommer vi upp hit till while-loopen, så testar den i index fortfarande större än eller lika med noll, jajamän. Och så fortsätter den och så skriver den ut den ända tills vi skriver ett negativt eller felaktigt tal. Det är programmet. Ja. Ja. Men jättesvårt att testa det här som du sa. Ja, alltså det är annat än att vi kör det då. Men ponera här nu då att det hade varit ett gäng satser till. 3, 4, 5 gånger fler satser. Och jag menar, då, det blir svårt att sitta manuellt och testa det här. Mm. Men för att vi ska kunna göra det automatiskt, för att det ska bli enklare att underhålla det här. Jag menar, ni ska ju inte tro att ni är de enda som kommer läsa koden som ni skriver, utan det är flera människor genom decennierna som kommer att läsa koden som ni skriver, så det gäller att skriva det här på ett så bra sätt som möjligt med så hög kodkvalitet som möjligt. Mm. Och det här är sättet att lösa ett problem på. Fungerar ju den lilla världen, visst, det är väl acceptabelt att lösa det här problemet på det här viset, men vi använder det här lilla exemplet som utgångspunkt för att visa lite runt kring tankarna och resonemangen man kan ha när man vill omstrukturera sin kod. Mm. Då börjar jag sitta här och fundera lite på, jag vill dela upp det i mindre delar, och då kan man ju börja identifiera vad har vi för delar i programmet. Jag kan ju inse direkt att på något sätt så har jag ju någonting där vi gör en utskrift. Någon presentation av liksom det här känns som det kan vara en del. Mm. Vi har någon form av behov att läsa in dels den här character lines. Yep. Vi har också, här ser jag ju någonting vi till och med upprepar då 2 gånger. Att vi måste ju läsa in vilket index användaren har skrivit. Mm. Det gör jag både där och där. Exakt samma kod i princip. Ja. Och här ser vi ju nackdel också. Skulle jag bara... nu har du ju såklart skrivit allting helt korrekt här. Men det skulle kunna vara att du hade gjort något litet fel. Och jag ville ändra. Jag ville inte ha ett mellanslag här efter till exempel. Mm. Då måste jag ju också komma ihåg och gå ner och göra samma sak där nere. Och när man hamnar i de situationerna att man måste underhålla sin kod genom att behöva ändra på 2 ställen hela tiden. Mm. Då ska vi också se om det där kanske inte var så jättebra. Ja, och sen så har jag också den här snurran här på något sätt där vi liksom gör en utskrift av resultatet. Ja, vad tycker du jag ska börja då? Jag tänker, eller har du någon... Alltså det jag vill säga här, alltså nu finns det ju inget rätt och fel här. Nej. Egentligen. Utan det är ju en viss form av godtycke, såklart. Men det är principerna här som är de viktiga. Sen om det är som så att du och jag med utgångspunkt ifrån det här programmet, om vi går in i varsitt kammare och sätter oss ner och strukturerar om det, så kommer vi ut igen efter ett tag då, så vi kommer inte ha gjort det på samma sätt, så mycket kan jag garantera. Nej, absolut. Men alltså det gäller ju som sagt att identifiera de satser som man tycker hör ihop på något vis och bryta ut dem egentligen till en funktion. Men vi kan väl börja den änden, men alltså vi kan ju inte lösa hela det här problemet med en och samma gång, utan vi börjar väl med det som du identifierade här, nämligen det här med den här hjälptexten på något sätt, att det tyckte du att det var ju någonting som man skulle kunna tänka sig att bryta ut i en separat funktion då. Det är mycket möjligt att jag vill presentera den här hjälptexten en gång till senare i programmet till exempel, och då är det dumt att behöva kopiera den här och lägga den sist då. Så jag tänker att jag bryter ut det här, och när vi pratar bryta ut nu, då har vi 2 möjligheter, och vi kommer börja med den första och den enklaste. Vi har tittat på det här med funktioner som vi gick igenom här förra veckan. Alltså vi kan skapa en funktion som vi kan anropa om och om igen. Och vi kan skapa en funktionsuttryck och vi kan skapa en funktionsdeklaration. Mm. Jag väljer ett uttryck. Tycker du det blir bra? Ja. Det spelar ingen större roll i det här fallet. Nej. Utan det är ju... Och vi till och med, eftersom det är en funktion, så kan vi vara lite noggranna och börja med konst då, på den. Vad ska den där funktionen heta? Jag tänker att den kan heta print instructions. Ja, visst. Är det okej namn? Ja. Och så när jag gör en funktion, precis på samma sätt som när jag gör en if-sats, så gör jag liksom en tom funktionskropp
och sådär från början. Mm. Så att jag inte ska behöva komma ihåg att det där sista målsvingeparentesen, den får jag inte glömma när jag har skrivit min funktion. Mm. För det kan ju vara flera timmar senare. Så jag gör sådär. Sen tar jag den här koden och så kopierar jag den, eller klipper ut den rättare sagt. Och nu ska vi lära oss lite tangentbordskombinationer som vi har stor nytta av. För klistrar jag in den här nu, så absolut, den kommer ju in där vi vill ha den. Mm. Men nu har vi ju lärt oss att vi ska indentera vår kod. Alltså vi ska, är man inuti ett block som vi har här, så gäller det att trycka in allting två steg. Det säger kodstandarden, den skulle gnälla på mig om jag försökte linta det här. Då skulle jag ju kunna ställa mig här och så trycka ett tapptecken så, ett tapptecken så, ett tapptecken så, men det är himla tjatigt. Så vad man gör är att man markerar det man vill indentera, så trycker jag tab en gång. Då flyttar jag det åt höger. Och håller jag inne shift, tab, så flyttar jag det åt andra hållet. Så och nu är det ju så här också, bäst att säga det. I alla fall så som du har konfigurerat det, så som jag tror att det är default. Det är att när man tabbar i källkoden så blir det inte ett tabbtecken, utan då blir det två mellanslag. Mm. Precis, så det där är ju samma sak som om jag hade gjort sådär. Mm. Men sitt inte och tryck en massa mellanslag, utan få in tab och sen låt den i verktygsinställningarna sköta. Eller så kan man liksom högerklicka här i och välja format document också, och man har allting konfigurerat rätt med JSLint. Ja, det gör jag. Jag tror inte jag har konfigurerat JSLint på den här ännu, men vi kan väl se vad som... Kan jag markera den då? Och höger... Ja, du får högerklicka någonstans ute i det. Format document. Mm. Ja, då fixar den till det där automatiskt. Ja, ja. Då är det hela filen också, inte bara det som du markerar. Och jag ska säga det också att när jag sitter och kodar, jag sitter i massa olika miljöer. Jag sitter i Visual Studio Code ibland, och så sitter man i någon texteditor ibland. Så jag tenderar att, eftersom jag flyttar runt så mycket, försöker jag lära mig de här grejerna som funkar överallt. Tamp är en sån där grej. Det funkar överallt. Kör så. Ha, då har jag en funktion som heter Print Instructions. Den ser lite grön och grå och trist ut här uppe. Men jag misstänker att det beror på att jag inte anropar den här någonstans. Ja, så finns ingen stock-kommentar och sånt. Men det, vi väntar lite med det. Ja. Ha, och om jag skulle köra det här programmet just nu, då skulle vi få ett lite annat utfall. Vi kan väl testa. Enter a line of characters. Nu får jag ingen beskrivning längre. Nej. För att jag har flyttat in det här funktionen. Koden finns där, men den exekveras inte. Precis. Så vi behöver anropa den här. Och det ska vi ju fortfarande göra kanske rätt ställe. På rätt ställe. Ja. Så precis. Att allting hamnar i rätt sekvens. Och den hette Print Instructions. Den tog inga parametrar. Man skickar inga argument. Nej, inte den. Precis. Utan det där är bara sådär. Den returnerar ingenting heller. Vi får inte ut någonting från den här. Utan den enda uppgiften den har är att köras på det där sättet. Så om jag sparar den. Och det, nu testar jag ju hela tiden här och ser vad som är. Ja, men nu så fungerar det som jag hade tänkt. Vad bra. Då kan jag gå vidare. Testa ofta. Skriv inte, liksom gör inte en massa saker och sen testa. För får ni ett fel så blir det mycket svårare att felsöka, för då vet ni inte vad ni gjorde för förändring, utan försök testa hela tiden. Ja, då har jag brutit ut den till Print Instructions. Ja, och det är det här som en del av omstruktureringen. Mm. Man har en massa kod som finns på ett ställe och sen så delar man upp det där i funktioner. Och nu har vi delat upp då, i alla fall skapat en funktion då. Och det här gör ju att det blir lite enklare då, om vi nu av någon outgrundlig anledning skulle vilja testa Print Instruction. Mm. Så skulle det vara möjligt att göra det faktiskt nu. Även om vi, men det kommer vi till senare. Ja, det är liksom förutsättningarna finns i alla fall. Ja. Vad jag tänker som nästa, jag hoppar över den där ett litet tag tror jag. Jaha, jag är lite sugen på den här. Ja. Eftersom jag inte gillar dubbleringen av det här. Mm. Utan jag skulle gärna vilja ha en generell funktion som kanske heter getIndex. Mm. Eller något liknande. Ja, eller getIndex from user. Eller något sånt där. Så jag tänker mig att jag skapar mig en ny funktion här uppe. Som heter getIndex from user. Jag kommer att börja med att göra på precis samma sätt som tidigare. Sådär. Att jag inte tar in några parametrar eller någonting, utan, eller argument, eller skriver parametrar i funktionen. Utan jag vill bara flytta in det här just nu. Så tar jag hela det här uttrycket. För att ska jag get index from user, den ska ju alltid returnera det här heltalet. Så då kan jag göra hela den här parse inten och allting inuti funktionen, tänker jag.
Så vi klistrar in den där uppe. Mm. Och den här heter Get och jag döpte den till Get av en anledning, och det är för att den här, jag förväntar mig att den här funktionen ska returnera någonting tillbaka. Vad är det den ska returnera tillbaka? Jo, det här talet som användaren matar in. Då kan jag göra detta på flera olika sätt. Jag skulle kunna skriva const index equals det där och returnera indexet. Så. Men i det här fallet så känns det lite onödigt att bara gå igenom en variabel när jag inte gör någonting annat än att returnera. Så jag förenklar det där lite genom att flytta ner den där och ta bort den där. Och så returnerar jag det här som användaren skriver in. Jag börjar så här. Nu kan jag då anropa get index from user. Då ska vi se här. Där var jag på rad 33. Så istället för att ha den här raden med number parse int så kan jag nu anropa min funktion get index from user. Så. Så kommer jag få det här från användaren. Men det smarta här nu är ju att nu behöver jag inte den här nere heller. Hela den där långa, för den har vi redan gjort där uppe. Utan jag nyttjar återigen den här funktionen get index from user. Så angropar jag den på två ställen. Mm. Men så att nu försvann det faktiskt lite kod i omfaktoreringen. Det var ju ändå en liten vinst där. Vi ska se om jag kör det här då. Jag börjar här. Och i underhållssynpunkt blir det här en stor fördel. För nu behöver vi bara uppdatera och förändra get index from user på ett enda ställe egentligen. Och jag menar, den är ju rätt haltande den här funktionen egentligen då. Det finns till exempel ingen felhantering som vi kommer in i längre in i kursen och sånt där. Så, men nu behöver vi bara liksom förändra det här på ett enda ställe. Jättestor fördel. Men det finns en nackdel med det här. Jaha. Det skulle ju kunna vara som så att jag första gången vill ha en instruktion. Och andra gången så vill jag ha en lite annan instruktion. Det hade vi ju möjligheten att göra tidigare, för då kunde jag ju ändra direkt och ha olika stängar här, men det kan jag inte nu. Men vi nöjer oss så länge tycker jag. Vi gör det, okej. Okay. Mm. Mm, du visste vart jag skulle. Men nu, ja, men ja, jag tror vi väntar lite med jag, det. Jag vet ju inte riktigt vad Mats har för plan här, så jag får fiska lite. Ja, vi får se lite var vi hamnar här också. Ja, och så kan vi kanske göra. Ja, ja men då har vi förenklat det, så då har vi en print instructions och en get index from user nu, två funktioner. Vad tycker du är nästa steg då? Kanske. Rast kanske? Ja, egentligen så kan jag säga så kan jag tycka att det kan vara lämpligt att bryta ut två delar till här faktiskt. Mm. Egentligen. Kanske den här utskriften skulle vara en sån där man... Ja. Skulle vara lämplig. Och kanske de två satserna ovanför. Till och med att vi tar med dem liksom, för att de är så hårt knutna till utskriften där. Ja. Ja, och med tanke på liksom vad vi hittills har skaffat oss i verktygslådan så är det så. Mm. Så jag skulle kunna göra en, eftersom den där hette print instructions, så skulle jag kunna göra en som heter print result, ja, till exempel. Och jag väljer att lägga den här så jag har mina print-funktioner samlade. Print. Sen kanske man inte är så nördig som jag är, för jag lägger allting i bokstavsordning. Men... Ja, det är ju... Och hur sorterar du böckerna hemma då? Ja, men de är färgkodade. Ja. Nej, faktiskt inte, utan de är författare efter... utgivningsår. Ja, okej. Okay. Ja. Åh, herregud. Ja. Mm. Mm. Då ska vi se. Ja, print result. Jag skapar min funktionskopp. Se hur jag jobbar hela tiden. Bara skapa liksom funktionen först och skriver allting som har med den att göra. Så den bara är tom. Sådär. Print result. Men då tar jag bara, jag gör det enkelt för mig. Jag tar de här filerna och så stoppar jag in det rakt in där. Hela alltet. Sådär. Pangbom. Nu när vi börjar titta här så kommer vi börja se ett problem. För allting här på något sätt bygger på att vi har tillgång till ett index. Mm. Och det där indexet, det fick vi ju i while-loopen här. Eller vi fick det här uppe när vi läste in från användaren, kan jag säga. Vi läser ju inte in från användaren här i den här funktionen nu. Så skulle jag testa att köra detta och bara ersätta med att vi anropar den här funktionen nu. Vad heter den? Print result. Jag anropar den där. Vi kan väl testa. Så misstänker jag att vi kommer få ett litet fel här. Jaså, jaha. Det tror du. Ja, jag skriver Johan. Och så skriver jag 3.
så fick jag inget fel. Ja. Vilket fel förväntar du dig? Nej, jag förväntade mig att index inte var definierat. Ja, men det är det, för att det är blockscope på den eftersom det står lätt och då är den synlig in i print result. Men det här är inget bra, för då har vi ett beroende av, alltså vi har en funktion som är isolerad och den är beroende av en variabel som är satt, eller ett värde som är satt utanför funktionen. Mm. Ingen bra alls att göra på det här viset. Nej. Jag tycker, det som stör mig är ju att jag vill ju skicka in indexet till den här funktionen. Att jag låter print result få reda på vilken siffra är det vi är intresserade av. Så även fast det fungerade nu så skulle jag vilja göra så här. Att jag skickar in indexet sådär, in till print result som ett argument. Mm. Men då måste jag i print result ta emot det där argumentet. Nej, men du kan göra som så, du kan vänta med det. Ja, okay. För det är mer än indexet som du är ute efter här, va? Det är inte bara indexet utan det är ju character coden eller vad? Nej, line. Line är jag ju också ute efter. Ja. Just det, den tänkte jag inte ens på. Så jag menar, det är ju både raden med tecken samt indexet som du är tvungen att skicka in till funktionen här nu då. Och då skulle jag se det som att jag vill skicka in båda. Mm. Och då kanske det känns mest naturligt att jag börjar med line och sen kör indexet. Då kan du prova att köra igen. Ja, just det. Ja, nu kommer utan att jag gör någonting. Ja. Då skulle man ju gärna vilja att det fallerar, men det kommer det nog inte att göra. Nej, det kommer fortfarande fungera precis på samma sätt. Och det som det här får skådliggöra då, det är att i JavaScript så går det jättebra att anropa en funktion och skicka med fler argument än vad som finns parametrar för att ta emot dem. Precis, vi kan skicka in vad som helst i den här funktionen. Vi kan skicka in hur mycket som helst där. Mm. Men det är ju inte så här man vill att det ska fungera. Nej. Och det är definitivt inte så här som man ska programmera. Och även om JavaScript tillåter det här så behöver det inte betyda att det är bra att göra på det här viset. Mm. Utan självklart när vi ska skicka med argument in till en funktion, då måste vi ha motsvarande parameterlista också som tar emot det här. Måste de heta samma? Nej, de måste inte heta samma. Och jag tror på pedagogiska skäl så borde de inte heta samma. Nej, och jag satt och funderade på hur jag ska döpa dem till. L är ju inget bra. Alltså, line. User line. Ja, man kan kalla det text. Till exempel, för det är det handlar om. Just det är en text. Och textindex. Och då får man ju titta här nu. Den första här heter text och där heter där skickar vi in line. Så vi skickar in line. Den kommer att hamna i text. Den kopieras från line där på rad 46 till parametern text som finns på rad 23. Och index kopieras in till textindex. Yep. Numret index i det här fallet. Number index. Och det kan jag väl bara liksom för ni som har programmerat i andra språk som kanske Java eller C Sharp eller någonting sånt här. Så där är det ju, i de språken så är ju en sträng ett objekt, men så är det inte i JavaScript, utan det är ett värde rakt upp och ner. Om jag skriver mitt parentes här nu, då får jag upp ett litet tipp här. Den säger att det, som första parameter förväntas du skicka in text, vad som helst. Och som andra parameter förväntas du skicka in textindex, vad som helst. Och det här är för att vi inte har dokumenterat det här på ett vettigt sätt. Ja. Men vi kommer kanske dit. Line och index skickar vi in. Mm. Sådär. Text här. Det är då det som heter line här. Så jag får, du får byta det där, ja. Får ersätta den där till text. Man skulle kunna använda någon automagisk funktion för det där, men jag gör så. Och index här, ja, det blir ju då textindex. På alla de där ställena. Mm. Character och character code. De är ju lokalt deklarerade inuti den här funktionen. Alltså de är bara synliga mellan klammerparenteserna här nu. Och det har att göra med att vi har deklarerat som konst. Och då har vi ju ett blockscope på det som klammerparenteserna gör här. Och det skapar det som kallas ett block. Mm. Precis. Ja, spara det där. Vi testar väl. Ja, nu ska det fortfarande fungera, för det ska inte bli någon skillnad. Johan, 1.
Och det blir fortfarande... Ja. Ja. Det kan vara rätt bra att använda i så här, samma sträng, i alla fall i början när man testar, så att man ser att det lirar fortfarande så som vi förväntar oss. För det kan vara lätt hänt att man missar någonting annat. Sen kan det vara bra att testa med en massa andra strängar när vi kommer till nästa steg sen. För att se att det faktiskt kan hantera svenska tecken, specialtecken. Så. Ja. Kanske vi inte ska prova. Nej, den kan ju ha sina begränsningar, den här textinmatningen. Ja. Nu börjar ju det här bli egentligen bara massa funktioner. 1, 2, 3 stycken funktioner. Ja. Och sen har vi lite lössläppt text som bara ligger så här, lite kod här. Jag tänker att efter rasten så kan vi väl se hur vi ska bli av med att vi inte har massa kod som ligger lössläppt så här. Utan kanske bara har funktioner, mer eller mindre. Ja. Jag tänkte faktiskt att det finns faktiskt en lösning på det här första steget. Men det tar vi efter rasten. Och nu hinner vi. Vi tar 10 minuter. Vi hinner upp idag. Vi ska inte bli så långrandiga, tänker jag. Så 10 minuter. Mm. Okej, jag förstår. Ja. Hej, hej. Jag sitter och kodar. Mats var inte nöjd. Johan gjorde fel. Jaha. Oh, vi har börjat. Jag fixar till här. Jag vet inte vart mer. Du är på väg. Kanske. Eller, Vi håller på att fixa till här lite och skapar en funktion till. Och den som läser in själva raden med tecken här. Den där la jag upp i en funktion. Och den låg tidigare här, va? Ja. Varför ville du göra så här då? Ja, men det är bara för att vi ska förbereda för nästa steg egentligen. Där vi ska ta och fortsätta den här omstruktureringen och lyfta ut saker och ting. Alltså funktioner, så, nu har vi plockat ut satser som hör ihop och stoppat in dem i funktioner. Men nästa steg är väl kanske att titta på vilka funktioner är det som hör ihop och lyfta ut dem i en separat modul då. Ska du kommentera vad jag gör? För jag tror att det här har vi kanske inte pratat om. Nej, nu går ju händelserna i förväg i min hjärna. Men det går väl bra ändå. Jag får väl strukturera om det här i min hjärna. Oj, jag har ju inte skrivit rätt. Det är ju därför. Jag var för snabb. Vi ska ta det här snart. Vi får, för det som Johan har gjort här är ju liksom infört en funktion som heter readline. Och då har ni, är det lite nyheter med den här funktionen också då. Som vi ser här nere på rad 45 då, så anropas funktionen readline. Och readline i det här fallet, om vi går upp och tittar där nu då, så är det ju faktiskt som så att Johan inte skickar med något argument. Det vi skickar med in till funktionen, det kallas argument. Och det här, skickar man med ett argument här i readline, så tas det emot av parametern som heter message där på rad 30. Ja, på rad 30, ja. Och så kommer det, den att skrivas ut då. Och skulle Johan provköra här nu, så vilket värde är det då som skrivs ut då? För vi skickar ju inte med någonting. Man kan skicka, när man anropar funktioner i JavaScript, så är det tillåtet att anropa en funktion och skicka med för många argument, och det är också tillåtet att skicka med för få argument. Och i det här fallet, när vi inte skickar med någonting alls, så kommer message att få värdet undefined. Stort L. Och sen så då, eftersom vi inte har någon felhantering på saker och ting här och applikation, så kraschar den väl. Eller? Ja, den... Den gör inte mycket. Ja, jo, det gjorde den. Den fortsatte. Det var bara det att eftersom jag inte fick någon text där, jag trodde det skulle stått undefined, men gjorde det inte. Så förväntades jag skriva en tvåa där till exempel. Ja. Antar jag. Och enter in, ja, vad konstigt det blev. Ja, just det, tvåan var ju, ja, jag blandade ihop. Men nu hoppade man säkert in tangentbordsköerna. NPN start. Kanske, eller? Enter an index. Fick jag bara nu. Ja. Jag får inte liksom... Nej. Nu har jag lagt dem i fel ordning med. Det är därför. Jag gjorde fel. Johan gjorde fel. Så, jag behövde läsa line first, sen index. Ja. Det var därför jag blev väldigt förvirrad av vad som hände. Så, nu bara blev det ingenting. Nu vet jag inte vad jag ska göra.
Ska jag skriva något? Ja, nu vet jag inte heller vad vi är i din kod. Ja, för nu försöker den läsa från tangentbordet. Men eftersom jag inte skickar in någonting till Readline så skriver inte Readline synk. Ja, jag hade hoppats att det skulle skriva ut undefined. Ja, faktiskt. Det hade jag också, men det gjorde den inte. För det är det värdet som nämligen som message får. Men däremot, om jag gör så här. Enter a message. Jag minns inte vad det stod. Enter a message. Då kommer det stå enter a message där. Mm. För då överförs strängen enter a message till parametern då, message. Och då kallar man enter a message argument. Och där vi tar emot det här kallar vi det parametern när vi är uppe i funktionen som heter readline. Men då gjorde jag ju så här. Ja. Att jag tog det där och så tilldelade jag parametern här uppe direkt. Mm. Och det är det som kan kännas lite konstigt. Kanske. Och det här kallas på engelska optional parameter. Det betyder helt enkelt, det står det valfritt när du anropar funktionen readline att skicka med ett argument eller inte. Väljer du att inte skicka med ett argument så kommer message här, parametern, att få värdet enter message. Medan väljer du att skicka med någonting här, precis vad som helst annars då, så kommer message att få det värdet som argumentet har som vi använder vid anropet av readline. Så kör den nu så står det enter message. Yep. Men väljer jag att istället skriva ett annat meddelande här, att göra en override eller göra ett... Ja, du vill ha ett specifikt meddelande. Ja, specifikt meddelande här. Jag vill köra på svenska. Skriv exempelvis ditt namn. Sådär, till exempel. Och sen så kör vi den här. Då struntar den då att parametrarna blir tilldelade värdet enter message och tar istället argumentet som finns då på rad 41 och kopierar in det i parametern message. Kanske lite överkurs just nu. Men, ja, men det spelar roll. Ja, det kan vara bra att känna till i alla fall. Så jag väljer att helt enkelt köra med det där enter a message. Och då tar jag bort den där. Ha, vad ska jag göra nu då? Nu har jag kan ju tycka att den här är lite stökigt fortfarande. Så vad börjar exekveringen och sådär? Då kan du väl ta och stänga terminalfönstret nästan där. Så att vi får se lite mer i programmet här. För jag menar, var någonstans börjar exekveringen? Jag menar, så du har massa funktioner som ska... Där har vi en funktion. Där har vi en funktion. Där har vi en funktion. Det är ett rätt litet program, men vi har redan fyra funktioner. Ja. Här börjar vi väl exekveringen kan man säga, för där är det första anropet till en funktion. Så vi kan ju se det som att exekveringen börjar på rad 39. Ja, så kan vi säga. Och sen när den har kört den funktionen så kör den nästa och så vidare. Mm. När vi får stora filer så brukar inte det här vara en bra sätt att strukturera det på. Har du något förslag hur vi ska alltså lösa det? Det man, jag ska inte säga det man alltid ser, jag vill inte ens säga att man ofta ser det. Men det förekommer i alla fall att just de här sakerna som där exekveringen börjar, de stoppar man in i en ny funktion faktiskt. Och då benämner man ofta den funktionen main av historiska skäl kan man väl säga då. Och det har att göra med lite att det här språket är ju starkt influerat ifrån serieledda språk. Och då var jag helt plötsligt byter jag lite här. Jag vet inte varför, men det kändes bra att köra en funktionsdeklaration istället av main. Just. Istället för att köra uttrycken som jag gjorde där uppe. Och det är okej att blanda. Ja. Jag tar och kopierar in all den här koden i den då. Ja. Puff. Så. Så måste man bara se till då att funktionen main körs ju. Ja, för skulle jag köra det här nu så skulle ingenting hända. Nej. För vi har ingen funktion som anropas. Nej, vi har bara massa funktioner, men inga funktioner som anropas. Nu kan jag ju välja hur jag vill göra detta. Lite jag skulle kunna göra så. Ja. Till exempel. Så att man tydligt ser att den där anropas därifrån. Alternativet skulle väl vara att lägga den sist. Ja. Kanske också fungera. Man kan använda något som heter self-invoking functions, men det skjuter vi på till senare. Utan jag tror det här är ganska så tydligt nu. Mm. Vi har våra funktioner där uppe och sen när vi tittar längst ner då startar vi igång programmet med main. Och det är väl egentligen det som ska vara ledstjärnan tycker jag när man skriver kod, att det ska vara tydligt. Mm. För ofta när man sitter med koden så är den väldigt självklar. Mm. Ända tills att man går och tar en fikapaus och kommer tillbaka. Ja, ibland räcker det. Ibland räcker det faktiskt sådär. Men alltså, man ska vara tydlig när man skriver kod.
man kan skriva all den här koden på en enda lång rad faktiskt, och det skulle fungera jättebra, för JavaScript-tolken skulle fixa det där i alla fall. Men det skulle bli svårare för oss människor att titta på det där. Så det här med hur vi skriver programkoderna, så det har jättestor betydelse. Så, nu har ju vi, när vi har tittat på övningsuppgifterna, så har man ju noterat att vi, jag tror i alla övningsuppgifter, alltid har två stycken filer. Ja. En app och en fil som styr lite funktionaliteten. Nu måste jag nysa. Jag ska inte nysa på det. Nej, det är hej och ja. Jo, men jag menar, vi ska ju fortfarande inte, jag menar, fortfarande har vi all kod i en och samma fil här ju. Och återigen här, trots att vi har delat upp den här koden och skapat då massa funktioner, så är vi inte kanske färdiga här med omstrukturerandet, eftersom det blir fortfarande samma sörja här om vi nu är plötsligt har 100 eller 200 funktioner i en och samma källkodsfil. Mm. Utan då vore det väl bra, precis på samma sätt som att vi grupperade satser som hörde ihop i funktioner, så kan vi nog välja att gruppera funktioner som hör ihop i moduler. Mm. Och det är väl nästa steg att ta här nu då. Mm. Så om du nu gjorde som du gjorde här tidigare, att du minimerade ihop så att vi kan enkelt snabbt få en överblick på vilka funktioner som, jag tänkte på källkoden där. Sådär, för då blir det enkelt för oss att få en överblick över vilka funktioner det är som vi har att leka med här nu. Vilka av de här är det som vi skulle kunna tycka hör ihop på något sätt egentligen, och lyfta ut i en separat modul? Här kan man ju dra hur långt man vill, men på något sätt så har ju de där med utskrift att göra. Mm. De där har med inläsning att göra. Ja, det är ju en uppdelning man kan ha. Mm. Man skulle kunna säga att alla de här fyra har egentligen ganska specifikt att göra med det här problemet, förutom kanske readline som känns lite mer generisk. Den är kanske, eftersom den kanske, print instructions är ju verkligen hårt knutet till den här applikationen. Mm. Den kan vi inte använda till någon annan applikation, för den skriver verkligen bara ut instruktioner för den här applikationen. Print result, samma sak. Mm. Den är väldigt hårt knutet till den här. Readline skulle jag väl vilja säga är, det blir lite Magnus och Brasse, fast de kanske är för unga för det. Readline kanske är den som jag ändå tycker ska bort från det här. Eftersom getIndex from user känns också som att det kanske lite mer generellt. Nej, jag hittar ingen jättebra. Jag skulle nog vilja säga, jag skulle nästan vilja ha alla fyra i en modul. Men ja, men vadå? Det gör vi så. Mm. Mm. När vi ska göra en modul är ju egentligen ingenting annat än att vi gör en fil. Och det är alltså anledningen till att det blir en modul, det är ju att vi använder import och export. Mm. Egentligen det är det som gör att vi väljer att kalla det modul. Mm. Jag vill skapa en fil och jag vill skapa den i source-katalogen. Mm. Visst, jag kan högerklicka där, köra new file. Yep. Jag kan lära mig tangentbordskombinationen för Visual Studio Code för att göra mig fil, för det gör man rätt så ofta. Jag har en tendens, bara för att visa att terminalen är bra till mycket, för jag antar att det funkar på Windows med, nu var det så länge sedan jag körde på Windows, men jag har en tendens att göra filer i terminalen när jag gör filer. Ja, det gör jag aldrig. Nej, men jag gör. Och då använder man kommando touch, skapar en ny fil. Vad vill jag skapa för fil? Jag vill skapa filen, vad ska vi kalla den då? Unicode picker. Ja, ja. Eller har du ett bättre namn? Nej. Picker.js. Bryter han mot namngivningsreglerna som gäller för nodemoduler? Ja, det gör jag. Mm. Oh, slavigt. Nej, du bryter du fortfarande mot det. Jag tänker, det var så länge sedan. Unicode, vill du ha det så? Ja. Ja, det vill om vi ska vara riktigt petiga egentligen. Mm. Så handlar det ju om, alltså okej, man skriver en fantastiskt bra modul och sen så vill man ju att alla jordens JavaScript-programmerare ska ha tillgång till den här modulen, då kan man själv lägga upp den på NPN. Mm. Men då måste man ju följa det protokollet som de har på NPN, och då måste man namnge det på det här viset. Ja, just det. Och det är nog för att jag brukar namnge mina webbkomponenter på det sättet, och inte kanske modulerna, men det borde man nog göra. Ja, det är rätt.
Vi följer den standarden då, så vi gör ett bindestreck istället. Där. Vad kallas den? Det är inte snake case, det är vad det kommer fram till. Var det kebab case? Nej. Nej, det var något annat. Ah, skit, liksom. jag skapar den där filen och då ser vi att då dyker den upp här uppe också. Så, ni kan ju givetvis bara trycka på den här plusset om man vill. Jag kan bara säga hur jag gör. Alltså har jag en källkodfil redan med liksom det här inledande blocket där, har det 1 till och med 6 och det kanske står import och lite små grejer. Jag brukar faktiskt kopiera en av de andra filerna och byta namn. Ja, kan man göra. Men, ja. Vi ser det också... viktigaste är att skapa en ny fil med rätt filerna. Ja, och vi ser att den här blev grön nu. Det tyder på att nu är den här ny för versionshanteringen. Ja, för det står ett U efter det. Ja. Det betyder att det står för untracked. Och vi behöver göra en git add. Och sådär för att lägga till. Jag kommer inte göra det just nu. För jag vet inte riktigt vad jag vill visa här strax. Hopp. Då har vi den. Den är tom. Ja. Men då brukar jag göra så som du sa. Fast jag brukar göra sådär istället. Vi kanske var snabbare än. Sådär. Det finns inte bara ett sätt att göra saker och ting på. Och jag får ha din e-postadress för det orkar ingen sitta och titta på när jag skriver. Och sen döper vi det här till Unicode Picker Module. Kanske ordövligt att ha modular. Unicode Picker. Ja. Sådär då. Nu har det varit ganska smidigt om jag hade kopierat den här filen, inser jag. För... ja, men det, jag tycker det är mer pedagogiskt att göra så här. Vad behöver jag då? Jag vill ju ta bort allt det där. Mm. Vill jag flytta in i Unicode Picker. Ja. Jag väntar med avsikt, så skippar jag rad 8 så länge. Så jag bara flyttar in det dit. Yep. Då har vi det där. Mm. Men nu är det ju ett problem, tänker jag. För att gå in i main så ska vi anropa print instructions här. Yeah. Skulle jag köra detta nu? Varför kan jag aldrig lära mig vad? Om du skulle ha terminalfönstret. Ja. Ctrl Ö, är det på Windows-världen? Nej, det tror jag inte. För nu satt jag på Linux och så hade jag lärt mig det kommandot och sen så bytte jag tillbaka till Macen. Ja. MTL-start. Aj. Vad gnäller den om då? Print in, ja, den gnäller ju på precis det jag sa. Den visar det här. Print instructions, säger den där. Reference error. Print instruction is not defined. Den känner inte till print instruction. Så det är inte konstigt. Vi flyttar ut den till en annan fil här nu. Mm. Vi behöver på något sätt tala om att den här Unicode picker ska vara en modul. Ja. Eller på något sätt exportera sina funktioner. Och vi behöver importera dem in i app.ui så att vi kopplar ihop det här då. Och då känns det naturligt att börja med att exportera det innan vi importerar det. Ja. Hur vill du att vi gör detta nu? För nu det är... jag på att säga, det får du bestämma. Nej, men alltså, man kan göra de här sakerna på många olika sätt. Det här får bli lite... okej. Okay. Alltså jag skulle kunna... det här får bli lite fiskleverolja. Ja. Det är bra för dig att skriva på det här viset utan att förklara saker och ting. Men alltså nu exporterar Johan den här efter att allting gått. Men du kan lika gärna skriva export för konsta på rad 8. Ja, det var det jag tänkte att jag kom till. Vi vill exportera print instructions. Mm. Och skriver man på det här viset då blir det bara print instructions som blir synlig utanför den här modulen. Medan print result, read line och get index from user kommer att vara så här lokala, privata inuti den här modulen som heter Unicode Picker. Och det betyder att jag kan göra en sådär också. Då exporterar vi två funktioner. Man kan exportera flera funktioner. Jag har inte installerat det. Jag tror att det här kallas en namngiven export, det här som vi håller på med. Vad pratade vi väl om förra torsdagen, tror jag. Varför får jag en annan kodstandard i den här filen? Med 4 tabbas, eller 4 mellanslags indentering. Vi får se om det ändrar sig när vi är konstigt. Ja, det där vet jag inte riktigt varför. Mm. Behöver installera JSLint-pluginet och det har ingen annan gjort heller. Vi får göra det på blogg här. Ja, vi får göra det på klockan i kvart i. Ja. Så, nu exporterar jag ju allt härifrån. Ja. Mm. Är jag färdig här nu då?
Ja, mer behöver vi inte göra. Det är bara att lägga till. Reservera ordet export före den funktion som man vill exportera. Mm. Men, så det skulle kunna funka nu? Ja, vi kan ju provköra. Alltså, nu har vi förberett exporten då, men fortfarande är det som så att vi inte i JAP.js talar om att vi vill importera de här funktionerna hit. Mm. Vi fick en fråga om, kan man massexportera? Och på ett sätt så kommer vi att titta på det ganska så i närtid, men inte riktigt ännu. Men absolut, det finns ett annat sätt att göra det på det här på också som ni kommer göra på examinationsuppgifter. Men vi börjar så här, tror jag. Mm. Jag importerar ju Readline Sync här, men jag importerar ju inte Unicode Picker. Nej, det får man väl kanske se till att göra då. Import, vad ska jag importera då? Jag ska ju importera allt ifrån den där. Ja. Och då vill jag ju kanske spara det i någon, eller i, jag behöver ett namn för alla mina sådana här saker. Mm. Och vad kallar du då? Jag kallar ju det Unicode Picker, så varför inte fortsätta på det? Unicode, men nu går jag över till Unicode Picker. Nu går jag över till den här Camel Case-standarden istället. Och det här är det rekommenderade sättet att göra det här på. Ja. Nu var det inte en inbyggd modul på något sätt, utan det här då måste vi skriva sökvägen till. Och då måste jag säga .slash för att tala om att det här finns i min katalog, och då hittar jag ju den där, titta, Unicode Picker. Sådär. Ja. Och eftersom vi kör med ECMAScript-moduler så ja, vi kan ju prova så här, vi kör så här så vi ser vad som händer. Vi testar, men nu, det kommer inte att hjälpa för att print instructions är fortfarande odefinierade. Ja, just det. Så jag får samma fil igen. Jag behöver ju tala om på vilket objekt print instructions finns, så det är det du blir osäker på om det funkar det där kanske. Vi kan se om det är flera fel, Johan. Ja, vi kommer, vi letar av dem. Unicode picker. Vad var det jag skulle göra? Jag ska köra print, inte result. Vad heter den? Print instructions. Ja, den fanns inte där. Det var inte det felet jag förväntade mig, men det är spännande. Nej, men det kanske blir en följd av att jag har gjort andra fel då. Mm. Det här, alltså, de här felen har inte jag gjort. Just det, jag gör ju inga fel. Men så det är Johan som gör fel. Då får vi ett jätteskumt fel här. Cannot find module Unicode Picker imported from. Eftersom Unicode Picker är en ECMAScript-modul så måste man skriva Unicode Picker.js. Ja, såklart. Det behöver man inte i Common.js. Så nej, det är därför jag glömmer den. Så då var det första av två fel som jag vet. Mm. Så förhoppningsvis nu så kommer det där fortfarande att fungera. Så irriterad på att min mus inte fungerar som den ska. Fortfarande fel. Då ska vi se vad det säger att det är fel. Just det, import Unicode Picker from unicodepicker.js. The requested module does not provide an export name default. Just det, och det här pratade vi inte så mycket om. Det var någon som nämnde det i chatten, har jag för mig förra gången. Alltså, jag tycker det står rätt i unicodepicker.js, men vi hanterar det fel när vi importerar. Mm. Om vi går tillbaka till Unicode Picker här och så tittar vi lite på den, så ser vi här att det är fyra stycken funktioner som exporteras, och de fyra funktionerna är specifikt då namngivna då, print result, get index from user, read line och så vidare. Man kan också skriva då till exempel export default och sen const och så vidare då. Men det är bara en funktion som man kan exportera som standard. Mm. Då skulle du ha fått en referens till den default-funktionen. Mm. Men nu finns det ingen default här. Och jag tycker man aldrig ska ha det. Men det är vad jag tycker. Och du kanske har en annan uppfattning. För jag tycker man ska skriva de här sakerna uttryckligen. Att man vill göra. Och i det här fallet så måste vi här då göra på två olika sätt. Antingen kan vi importera allting som Unicode Picker exportera och namnge det på ett specifikt sätt. Så stjärna mellanslag S. Just det, stjärna mellanslag S. Just det, import stjärna S Unicode Picker from. Så blir det. Det ser ju lite annorlunda ut där på rad 8, för då har vi ingen stjärna eller någonting sånt där, men det har att göra med att Readline synkt och exportera saker och ting default. Mm. Vill du göra så här eller vill du göra på ett annat sätt?
Det här tycker jag är ett okej sätt, men vill man göra det här ännu mer uttryckligt, då kan man alltså ponera att man har en modul som exporterar 100 funktioner, men jag är bara intresserad av en av dem. Då kan man då namnge den genom att skriva klammerparenteser. Och då här kan du då skriva då till exempel print instruction. Eller ja, om du nu bara vill plocka ut en av de fyra där, ja. Så kan du skriva då, så får du ta bort det där as Unicode picker. Mm. För då behöver man inte använda den liksom, namnet på modulen, utan det har vi redan plockat ut print instruction. Så skulle den fungera sådär? Då skulle det funka att göra på det här viset, ja. Men nu ska vi ha alla fyra där, så därför tycker jag det var bäst med det som stod där ursprungligen, men med en stjärna där då, för att då vill vi plocka ut samtliga exporterade funktioner och paketera ihop dem via, så att säga, Unicode Picker, så vi har den som en referens till modulen. Och print instructions finns i Unicode Picker. Japp. Readline finns i Unicode Picker. Nu ska vi bara se om vi skriver så här. Punkt. Nu kom print instructions upp också, ja. Och readline där. Ja. Så vi får lite hjälp. Get index from user fanns där inne också. Och print result fanns där inne. Och get index from user fanns där inne. Så. Så ja. Så kör jag den här nu då? Nu borde det funka. Mm. Eller? Vad sjutton är det nu då? Ja, just det. Det var ju bra. Det var ju det här som jag medvetet gjorde fel. Ja, jag vet. Och det står det här va, att read line sync is not defined. Jaha, i vilken fil är det då? Jo, det är på rad... Ja, nu ser de inte Johan. Nej, för du sitter bakom. Men bakom att så står det Unicode Picker. Ja, vad fasen. Där står det Unicode Picker. Det är ju Unicode Picker, så är inte read sync defined. Och vilken var read sync? Readline sync heter den, va? Vad har vi den? Jo, den har vi ju där. Och det var ju den här externa beroendet. Mm. Det måste vi importera där vi använder den. Och vi använder den inte längre i app.js, utan vi har flyttat det där till Unicode Picker. Så jag tar bort den där från den här filen och så går vi in i Unicode Picker och importerar det där. Nu tror jag. Och alla de här importsatserna, de är tvungna att stå så högt upp som möjligt. Ja. Och allting fungerar. Ja. Så här har vi nu en mer uppdelad lösning. I app.js så finns bara den här main-funktionen. Mm. Med den huvudsakliga funktionaliteten. I Unicode Picker ligger all den specifika funktionaliteten. Jag kan tycka att detta är helt okej. Okay. Ja. Jag brukar säga till de flesta att försök hålla app.js så ren som möjligt. Mm. I det här fallet, så, med tanke på uppgiftens storlek, så tycker jag det här är en ganska lagom uppdatering. Ja. Här kan man läsa, nu kan jag ju liksom gå in och se, vad är det som händer här? Okej, okay, vi skriver ut instruktioner, vi läser från någonting. Vi läser in någonting, vi hämtar ett index från användaren, vi skriver ut resultatet också. Alltså det blir ganska... Och jag menar, och där vi inte har en självdokumenterande kod, vilket vi får i stor utsträckning om vi väljer bra namn på identifiera, det vill säga bra namn på variabler, konstanter och funktioner, så kan man ju lägga in lite radkommentarer som det också finns kvar här, som förtydligar saker och ting. Men ju bättre namn på funktionerna, och så, det här sa vi förra gången, var inte rädda att skriva långa namn. Ja. Hade den där bara hetat PR? Nej, det har jag inte sagt. Det har inte sagt någonting. Print result. Aha, okej. Okay. Jag skriver ut resultatet. Tydligt, i alla fall. Sen kan jag säkert vara ännu tydligare med till exempel read line. Aha, vad är det för line? Ja, nu är det ju den allmän funktion förvisso, så att det kanske är ett bra namn. Vi har ju gjort ett jättestort misstag när vi suttit här. Vi har inte skrivit i stockkommentar. Ja. Och det här, nu är ju programmet färdigt. Och det är ju definitivt inte i den här ordningen man ska göra det. Nej, varför gjorde vi det så då? Tidsbrist. Ja. Och det kommer aldrig studenterna ha. Och det kommer ni inte komma undan med det argumentet. För jag menar, i princip är det som så, när man skriver namnet på en funktion, då vet du vad funktionen ska göra, vad du har för tankar med det. Dokumentera den då, innan man skriver innehållet i den.
För oftast då när man har tänkt att jag måste ha en funktion som heter print result, okej, och jag måste skicka in den där texten som man matar in och det där indexet, okej, då vet du allting som du behöver för att kunna skriva dokumentationen egentligen. Mm. Så det är då man ska göra innan man skriver innehållet i funktionen egentligen, kan jag tycka. Mm. Man kan ju få lite hjälp här, va? Visst finns det lite goa plugin för Visual Studio Code som kan hjälpa? Ja, det finns det ju. Kan du dem i huvudet om du ser dem? Ja, om jag får läsa i när man har installerat Visual Studio. Jag har inte installerat något. Nej, men hjälp till hjälp, självhjälp då. Finns inte det där på kursens webbplats? Kan göra. Jag tror det faktiskt. Vad jag gjorde här var att skriva backslash, stjärna, tryckte enter. Då fyllde den på, den identifierade att vi har någonting installerat. Grejer där. Eller om det ligger. Jag har bara Grammarly installerat faktiskt som plugin, inget annat. Men då kanske det är som så att det finns mer nu från början, från början utan att man behöver installera något. Det har inte jag undersökt. Nej. Annars är det document this, skriver Dan där. Känner jag igen. Ja, jag undrar om inte det står i. Jag måste bara titta. Då kan vi titta på hur man installerar plugin, bara för att vi kommer installera vissa plugin. Vi kan väl testa den här document this, heter den, va? Ja, den står på steg 5. Kan vi titta på den där? I handledning till att installera Visual Studio Code. Och det är från Diego Perderig. Doc this, document this. Det kan ju vara bra att man tar rätt, nämligen. Så funkar inte den länken. Jag hoppas att det är den här. Ja, men jag tror inte det är den. För den var väldigt... Det var bara 11 000 nedladdningar, så den tror jag inte det är. Alltså, det är inte så många som har fler. Jo, där har vi någon. Nej, det var C-sharp. Mats letar. Ja, jag hittar den inte nu. Nej, jag installerar inte den nu då. Bara för det. För jag blev osäker på om det var det. Ja, men jag hade ju hittat något annat bra. Det måste jag bara leta upp här nu, Johan. Det var ett dokument som vi skrev här tidigare i våras. Tror jag, som jag skrev en anteckning i. Ja, jag ska hitta det. Planering där var det. Får se. Någonstans tror jag det ligger en... Jag tror att vi har skrivit att vi ska prata om detta på en blogg. Ja, just det. Den första, men vi gjorde ju inte det. Nej, vi har inte följt vår planering. Nej. Node Extension Pack. Ja, den här har inte jag pratat med dig om. Nej, men det, men kan alltså... vi göra det live? Ja, det kan vi. Du kan dra upp den på den skärmen. För det här var rätt nytt, va? Ja, det vet jag inte när den här gjorde. Ja, jag hittade den här i våras. Mm. Någonting som heter Node.js Extension Pack. Jag menar, vissa paket är väldigt vanligt att man vill, eller vissa tillägg som man vill ofta ha med när man sitter och utvecklar Node på Node.js. Och då har det kommit liksom ett paket som paketerar ihop de vanliga historierna. Och här hittar vi då, till exempel då, extensions included, står det där ESLint, NPN, JavaScript ESX snippets. Okej, vad är det för någonting? Man bara skriver for och sen kan man trycka på tabtangenten två gånger eller vad det nu är för någonting. Och så skrivs det massa kod automatiskt. Search node modules, NPN IntelliSense och Path IntelliSense. Det är sådana här moduler som, eller paket då, som är väldigt användbara när man sitter och utvecklar. Så då behöver man bara installera en enda extension pack så får man väl alla de där då. Jag har inte provat att installera den här. Men gör du det, Johan? Jag klickade bara på den och pang så installerade den sig själv. Så att den var väldigt aggressiv. Nu är den installerad i alla fall och igång. Node extension pack. Vi testar väl den så får vi se om vi kan vara nöjda med den. Oj, nu ser det bättre ut faktiskt. Ja, även om det är mer. Gör som så att du fixa så att man kan se den här blåa statusraden i Visual Studio Code bakom oss. Det kan jag inte fixa. Nej, skitsamma. Eller jag kan göra så här förvisso. Nej, men det står inte rätt sak där ändå. Jag hade hoppats att det... Nu står det där. JavaScript där, men där borde det stå ESLint. Aha, det kanske... Men det kanske har bara att göra med om man behöver starta om den, jag vet inte. Men vi såg att det blev väldigt rött här. Ska se vad som händer om jag sparar. Då händer ingenting. Nej, för det måste du konfigurera. Mm.
Men jag misstänker att vi skulle kunna ha en format dokument där. Det hjälpte inte heller nu, nej. Nej, alltså jag tror att du måste sätta dig och titta på det här. Men nej, jag tror att visst kan man göra så där och så kan man söka på JSLint. Det var nog inte så enkelt då som det brukade. Nej, för det finns ju en inbyggd så här som man måste stänga av innan JSLinten kan kicka igång. Och jag kommer inte ihåg hur man gjorde det om jag ska väl så här rakt upp och ner. Tänkte om man fick extension TypeScript Nodebug. Nej. Ja, jag får nog titta på det till och visa på vloggen. Eller ja, det fixar vi på vloggen. Ja. Precis. För vi vill, jag tycker det är trevligt att när jag sparar mina dokument så formateras de automatiskt om efter kodstandarden. Och du säger att normalt sett brukar man här bakom mig ha att det står JSLint och så kan man klicka där också. Så, ja, men då ser man att motorn är igång. JSLint är igång och då får vi ju all den hjälp som vi behöver. Ja. Det är egentligen redan när vi skriver koden och då behöver vi inte jämt skriva npm run lint för att kontrollera så att vi följer kodstandarden. Precis, och var det så hemskt ut nu? Ja, det gör ju det. Ja, men du ser den. Ja, det är något som jag måste se hur vi konfigurerar. Ja. Det var ju det här med dokumentarer, men det hinner vi ju inte skriva en massa nu. Nej, det hjälpte inte till heller, jag fick inte mer hjälp för det. Men det är därför vi har vloggarna. Precis. Där har vi nog två punkter för det imorgon. Mm. Då kom jag menar huvuddelen av de här grejerna i alla fall nu då. Det är ju det som jag varit ute efter här. Om vi kan gå över här till det som ligger utanför. Vi utgick ju här från det här problemet då med all kod på ett enda ställe. Nu är det ju såklart inte Johans lösning utan det är min lösning som ligger ute här nu som föreläsningsmaterial till här, föreläsning 4. Där vi först omstrukturerar koden till funktioner. Och sen när vi hade gjort det så omstrukturerade från funktioner till moduler. Och sen så var jag ute efter ett steg till här, men det tog du redan innan nämligen att generalisera det här lite också. Mm. Och alla de här skärm, eller den här koden, den finns alltså här på under examples då. Så går vi in på den här och tittar. Så är det lite likt övningarna att ni kan använda den här dropdownen för att byta branch. Och då har du varit så himla pedagogisk. Så du har step 1, 2 and 3. Så du har gjort tre olika steg. Så väljer vi att gå till steg 1 här till exempel. Då ser vi då min variant av omstrukturering av koden upp till andra funktioner. Och jag menar, det enda som skiljer här i princip det är namngivningen. Ja, och lite små detaljer och hur du har valt att göra saker och ting. Men det här visar ju också att man kan göra det på olika sätt. Och du har säkert... Ja, den fulaste saken egentligen som är ingen bra här. Det är den där. Ja, det är rad 70 där. Jag gör en tilldelning enligt i villkorssatsen. Men det var bara för att jag ville inte anropa read character index två gånger. Det är fult. Så där ska ni inte skriva. Gör inte så. Jag fattar knappt vad jag. Nej. Nej. Den koden var den satsen var svår att förstå, mindre bra sats. Ja. Precis. Men så här kan ni alltså byta emellan. Ja. Väldigt överkurs nu då. Vi skiter det. Vi tar ingen överkurs på det. Det får vi återkomma till lite längre fram. Annars blir det för mycket kommandon att hålla i huvudet. Ja. Har du något mer att säga om det där? Att omstrukturera exporterade funktioner? Nej, det gjorde vi. Nej, det tror jag inte någonting. Alltså det här, vi förbereder. I många av de här små exemplen så kan det kännas väldigt omständigt. Varför ska jag behöva... Det är ju bara 20 rader kod. Ja. Varför ska jag lägga det här i en fil? Alltså det handlar ju bara om träning nu. Att vi ska lära oss det här. För när programmen växer och sväller blir 10 000 rader. Mm. Då är det för sent. Då sätta sig och lära det då. Det är inte bra. Utan, vi ska ha med oss det här från början. Och detsamma gäller ju dokumentationen då. Ja. Som jag slarvade med lite här nu då. För att hinna med. Men kommer vi att prata mer om senare.